Välkomna till höstpremiären av Lilla Sportspegeln. Jag har fått äran att presentera Lillas två nya programledare, André och Yvette. Hej, hej Karro. Hej. Det är framförallt kul att ha dig som premiärgäst i vårt första program. Och hej, hej till alla er där hemma. Hallå. Det är massor av er där hemma som har mejlat hit när ni fick veta att det var just hon som skulle komma som gäst. Och många av dem som mejlat undrade om det inte gjorde ont när du trillade där under finkampen. Hur mår du egentligen? Jag mår jättebra. Det gjorde väldigt ont när jag trillade och när jag gjorde illa mig. Det ser väldigt mycket värre ut än vad det var. Jag mår jättebra och fick en rejäl kramp i baksidan. Men nu mår jag mycket bättre och kommer vara full igång med träning om några veckor. Jag har fått ett mejl från en tjej som heter Sanna som också haft en sån muskelbristning i baksidan på låret. Hon har lite svårt att komma igång med träning och tävling efteråt. Har du några tips till henne? Ja, man får inte stressa utan låta det läka ihop så att kroppen får ta hand om det. Och sen gäller det att börja träna rehabilitering och köra lugna övningar först innan man går på de tuffare övningarna.